30 sekunder. Suko. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Bra Camilla, snyggt! Du är över! Härligt! Bra jobbat! Bra Madde! Bra! Det är gott jobbat! Du är det lättaste kvar med tjocka här! Kom igen Daniel! Alla vi som gillar har ni klappar nu! Det är så jävla dåligt,
Daniel, bring it on! Härligt! Ja, Jonas! Härligt! Fan, den sämsta jävla man har. Ja, det är bra, det är bra! Jajamän! Åh, ja! Du har inget fattig. Gött jobbat! Bra! Kom igen, kom igen, kom igen! Bra, bra! Yes!